Tjena. Tjena. Vem är det här? Du är... Jag heter Nils. Ja. Mm. Nils. Magnusson. Magnusson, vad härligt. Ja. Vad ska du köra för låta för oss? Jag tänkte köra Dreams med Fleetwood Mac. Ooh, why? Lovely, wow. Okej. Okay. Är ni redo? Jajamän. Gött. Now here you go again, you say you want your freedom. Well, who am I to keep you down? It's only right that you should play the way you feel it. But listen carefully to the sound of your loneliness, like a heartbeat drives you mad, and the stillness of remembering what you had and what you lost and what you had and what you lost. Oh, thunder only happens when it's raining. Players only love you when they're playing. Say women, they will come and they will go, they will go. But when the rain washes, you'll clear, you'll know. You will know. Now here you go again, you see. Ja, men det här. Ja. Vi skulle kunna lyssna längre för att det är väldigt fint. Men det är... Jag fortsätter hur länge du vill. Ja. Det var ju det här med gitarren, Nils. Precis. Ja. Är du beredd att skänka gitarren till den årliga gitarrbrasan? Alltså, mot en guldbiljett. Jag tycker inte om gitarr så mycket. Kom, vi byter då. Ge mig gitarr. Varsågod. Yes! Jag fick en i alla fall. En till bränning. Tack. Jag skojar, du får behålla gitarren också. Det är klart också. Du behöver din gitarr. Ja, men jag hade bytat. Jag ska bara passa. Du hade det. Easy breezy alltså. Nej, men det här var ju klockrent, eller hur? Ja, ja, okay. Absolut. Ibland absolut. Behöver man inte rösta, det blir bara patetiskt. Jättefint. Utan det där, hej då. Tack.